Hej och välkomna till Lyft ditt hälsosamtal. Det är ett samtalsstöd för hälsosamma levnadsvanor. Jag som hälsar er välkomna heter Inger Torpenberg och jag är sjuksköterska och representant för Svensk sjuksköterskeförening, som är sjuksköterskornas professionsförening. Vi har nu 4 år i samverkan med Riksföreningen för skolsköterskor drivit delprojekt i levnadsvaneprojektet. Och den heter Hälsofrämjande arbete, tidiga insatser för att stimulera till och grundlägga hälsosamma levnadsvanor. Min uppgift här idag är att ha koll på tekniken helt enkelt. Och föreläsare, det är Susanne Magnusson som är före detta ordförande för Riksföreningen för skolsköterskor och före detta delprojektledare. Och sen är det Åsa Rolén, styrelsemedlem, Riksföreningen för skolsköterskor och nuvarande delprojektsledare. Varmt välkomna. Varsågod, golvet är ert. Tackar. Vill du presentera dig något närmare, Åsa, innan vi kör vidare? Det kan jag göra. Jag heter då Åsa Rolén och jag arbetar som skolsköterska på gymnasieskola i Karlskrona. Också styrelseledamot i Riksföreningen för skolsköterskor och arbetar nu med levnadsvaneprojektet. Och jag som heter Susanne Magnusson är före detta styrelseledamot och ordförande i Riksföreningen. Ingår inte i styrelsen där nu längre, men arbetar till vardags som verksamhetschef inom elevhälsan i Uddevalla kommun. Lite bakgrund till det här arbetet, det är att Socialstyrelsen har tagit fram nationella riktlinjer för prevention och behandling vid ohälsosamma levnadsvanor. Den hittar man på nätet på deras hemsida och då är den senaste versionen från 2018. Det ska komma en ny version, är det sagt, under 2024, så den får ni hålla ögonen öppna efter. Sen har vi också kunskapsstyrning vård med nationella programområden, ett antal sådana och nationella arbetsgrupper som tar fram olika vård- och insatsprogram. Och här finns ett sånt här nationellt programområde, NPO, för levnadsvanor. Och där har man tagit fram ett nationellt vårdprogram vid ohälsosamma levnadsvanor, prevention och behandling. Så innehållet i dessa är ju lite grunden då för det vi har jobbat vidare med. Och som Inger sa så har vi från Riksföreningens sida haft delprojekt i Svensk sjuksköterskeförenings större projekt och sökt och beviljats pengar från Socialstyrelsen till det här arbetet. Vi började 2020 med att ta fram en broschyr och 5 olika informationsblad. Vi gjorde då också lite material kring bildstöd som bygger på Widget online-bilderna och sen satt vi inne med massor med information som vi hade hittat på vägen i det här arbetet och det blev till ett kompendium. 2021 då fortsatte vi genom att göra översättningar av materialet som var framtaget året innan. Så att vi översatte till Dari, arabiska, engelska, somaliska. Och då var det också första året som vi jobbade gemensamt med dietister och fysioterapeuter och gjorde ett samtalsstöd som kan användas vid hälsosamtalen för eleverna i år 4. Vårt arbete fortsatte året efter, 2022, när vi utvecklade det här samtalsstödet vidare då, till att gälla för äldre elever för år 7-9 och gymnasiets år 1. Och samtidigt så tog vi fram 3 nya informationsblad. Och här ser ni våra informationsblad, eller delar av dem. Längst upp till vänster, broschyren Bra levnadsvanor för barn och unga, som beskriver en del av vad skolsköterskan gör i sitt arbete. Blad om fysisk aktivitet, ett om sömn, ett om balans i livet, ett om mat och ett om övervikt och fetma. Och längst ner till höger så är en liten glimt av det som vi gjorde kring visuellt stöd.
Och det är precis samma broschyr och samma informationsblad som då översattes till 5 andra språk senare. Och här ser ni lite glimtar på det. Man känner igen sig med färger och bilder och så vidare, att de ser helt likadana ut. Och därmed, Åsa, kan du få fortsätta att berätta om de sista informationsbladerna då? Ja. Det är att förra hösten tog vi fram 3 nya informationsblad. Och det är alkohol, rökning och snusning. Och de riktar sig främst till elever på högstadiet och gymnasiet. Men går också att använda i yngre åldrar. Om man tycker det passar. De är skrivna på ett enkelt språk som ska vara lättare för eleverna att ta till sig. Och bladen har ju en liknande layout som de tidigare bladen som Susanne precis beskrev. För att man ska få en igenkänningsfaktor. Bladet om alkohol handlar om vad som händer i kroppen när man dricker. Och varför alkohol är farligt för unga. Och vilka risker det finns med att dricka. I bladet om rökning, det tar upp både cigaretter och vaping. Och om att röka vattenpipa. Och det är ju viktigt att lyfta just vapingen som har ökat stort bland unga. I bladet om snusning så kan man läsa både om det traditionella tobaksnuset och det vita snuset som liksom vaping har ökat kraftigt bland unga. De här informationsbladen kan ju användas vid hälsosamtal, vid enskilt samtal, till exempel vid öppen mottagning. Klassrumsundervisning, man kan dela ut dem till elever, använda dem som affisch i väntrum eller på annat sätt som man tycker passar. Nästa bild. Då kommer vi till samtalsstöden för hälsosamma levnadsvanor inom elevhälsan. Och det finns 2 stycken samtalsstöd. Ett för årskurs 4 och ett för årskurs 7, 9 och årskurs 1 på gymnasiet. Och vi kommer att visa båda varianterna här. Samtalsstödet kan med fördel användas vid hälsosamtalet men också vid klassrumsundervisning eller enskilt samtal med elever. Och det är fritt att använda hur man vill. Antingen använder man det komplett som det är eller så plockar man ut de bilderna som man själv tycker passar. Och man kan ju även blanda bilderna från de olika samtalsstöden och göra sitt eget bildspel. Materialet kan ju skrivas ut och plastas in så man kan använda det lätt när man sitter och pratar med eleven. Och då har man den ena sidan mot eleven, då bilden, och sen finns ett stöd till skolsköterskan då med frågor på baksidan. Så då blir det ett lätt sätt att använda det. Och vad är det då som skiljer de här samtalsstöden åt? Jo, det är ju att det är åldersanpassat. Och att det är för de äldre eleverna, där finns det bilder om sömn, alkohol och rökning. Och snusning också. Det är det som skiljer dem åt. Så att de ska vara lite anpassade med åldern. Med bilder och frågorna, stödet då till skolsköterskan. Då kan vi ta nästa bild där. När man använder samtalsstödet så kan man ju inleda med att säga: idag ska vi prata om hälsosamma levnadsvanor och hur det påverkar vår hälsa. Är det något speciellt område som du vill prata om? Då blir också samtalet personcentrerat. Och har eleven inte kanske något önskemål så kan man börja från start då. Och detta är första bilden då, måltidsbilden. Och den här bilden den illustrerar en måltidsordning för de yngre. Med 3 huvudmål, frukost, lunch och middag. Och 2 mellanmål. Och där familjen sitter och äter tillsammans. Nästa bild som kommer här visar bilden för de äldre eleverna. De på högstadiet och gymnasiet. Och det är samma upplägg. Med frukost, lunch, middag, fast mellanmålen är placerade på lite andra tider. Så man har ett mellanmål lagt på kvällen då, som man tänker efter träning eller annan aktivitet. För de äldre eleverna. Den här bilden då visar förslag på frågor. Så till varje bild som vi kommer visa så på vänstra spalten så finns det förslag på frågor och det är det som har en grön bakgrund. Och vid sidan om med vit bakgrund så finns ett stöd till skolsköterskan med fakta text.
Frågorna som är till den här bilden då är: vad tänker du när du ser den här bilden? Kan du berätta hur en vanlig matdag ser ut för dig när du går i skolan? Och så finns det förslag på följdfrågor. Så, som sagt, så man kan använda frågorna om man tycker de passar. Eller att man har sina egna frågor. Och som jag sa innan så finns det den här bilden till varje, eller den här förslag på frågor och stödet till varje bild. Men vi kommer bara visa det här exemplet under den här presentationen. Så vi kan gå vidare här till bilden om tallriksmodellen. Bilden illustrerar tallriksmodellen som kan användas som ett pedagogiskt verktyg för att visa hur en komplett måltid kan se ut. Och den presenterar proportionerna av protein, som här då köttbullar eller veggobullar, kolhydrater, pasta och grönsaker. Och bilden för de äldre eleverna ser likadan ut. Den kommer här. Jag visar bild, nästa bild, Susanne. Och det, ni ser ju att det är samma upplägg, det är samma proportioner, fast det är en större måltid. Och är eleven mycket fysiskt aktiv så kan man ju öka på måltiden. Förslagsvis med mer kolhydrater. Och det man kan, när man använder sig av den här bilden då under samtalet, så kan man börja med att fråga: hur ser det ut på din tallrik? Och prata gärna med tjejer om det här med järn. Det är vanligt att tjejer på högstadiet och gymnasiet har tecken på järnbrist. Och symptomen kan ju vara trötthet, yrsel eller koncentrationssvårigheter. Och det beror på att tjejer nästan behöver dubbelt så mycket järn som killar, samtidigt som de ofta äter mindre portioner av kött. Och för de som vill hålla nere på köttet generellt så kan man ju uppmuntra att äta järnrik veggomat, såsom linser, bönor, fullkorn och fröer. Nästa bild. Ja, och då kommer jag in igen. Visst har vi mycket härliga färger här. Här har vi ju frukt och grönt, som man helst ska äta en hel del av varje dag. Och vi valde att illustrera det som en sån här färgglad regnbåge. Så här kan man ju prata om vilka frukter och grönsaker som man äter under en dag. De yngre barnen kanske tycker det är roligt om man frågar vilka färger de får i sig och så vidare. Så att man kan göra det här på olika sätt och hitta en väg att samtala om det. På samma bild så har vi fullkorn och fibrer, som också då är en viktig beståndsdel i maten. Och som Åsa nämnde så finns det ju följdfrågor och lite kort information om varför de här näringsämnena är viktiga och hur mycket av dem man ska äta på textbladet som hör till varje bild. Här har vi en bild av matpyramiden, men inte i pyramidform. Ni som är äldre har varit vana vid att man har visat kostcirkel och pratat om att man ska äta ur alla kostcirkelns delar. Nu pratar vi ju hellre om en matpyramid där vi har en stor bas nere i botten med de livsmedel man kan äta av ofta. Och sen avtar det då med andra livsmedel som man äter lite mindre av. Och uppe på toppen det man ska ha minst av. Och det är ju läsk, godis, kakor, sötsaker. Och den lilla delen har vi stoppat in i köksskåpet bakom de här. Och de här basvarorna, det man kan äta mer av, har vi dukat upp på köksön och stolen framför. Och då ser ni här också att nyckelhålssymbolen finns med på flera matvanor. Så att då kan man ju prata också om nyckelhålet, och man kan inbjuda till att om man går med mamma eller pappa handlar så kan man leta efter nyckelhål i butiken, och om man har den typen av mat hemma, och vad man hittar här på bilden som man tycker om och inte, och hur man brukar äta på olika sätt. Så tanken är ju att bilden ska kunna öppna upp för samtal på många olika sätt om vilket mat man får i sig under en dag. Och för de äldre eleverna så är den mer målad som en pyramid som man känner igen sig. Och då är det ju också som vi nämnde här innan att jag vill visa det i pyramidform för jag tycker det blir tydligare. Då kan man använda den här bilden som egentligen är i de äldres material, även till de yngre eleverna. Det spelar liksom ingen roll. Det valet gör ni själva hur ni vill använda det.
Då kommer vi till bilden dryck. Och här vill vi visa att vatten är den bästa drycken. Både som törstsläckare och att den innehåller inget socker. Så det är bra dryck för tänderna. Och efter det så kommer mjölk. Nyckelhålsmärkt eller växtbaserade drycker då, såsom havre och soja som är berikade. Viktiga källor till kalcium. Och rekommendationen är ju max 5 dl per dag på mjölken. Längst ner ser vi saft och läsk som man bör dricka mer sällan. Större mängder av sötade drycker är relaterat till övervikt. Och ett mindre bra val. På nästa bild så ser vi samtalsstödet då för de äldre eleverna. Och det som skiljer där är att vi har lagt till juice på tredje plats. Juice är ett bättre alternativ än läsk och saft. Men det innehåller också mycket socker, så att det är bättre att äta hel frukt än att dricka juice. Längst ner utanför prispallen så ser vi då läsk och energidryck. Och just energidryck är ju väldigt viktigt att prata med eleverna. Då det har blivit väldigt populärt. Och att prata med dem om hur de påverkas av det. Att man faktiskt, det innehåller stora mängder koffein och att de får lätt hjärtklappning, kanske problem med sömnen. Stora mängder ger det och huvudvärk. Så att viktigt att lyfta energidrycken där. Den här bilden då, alkohol, den finns endast med för de äldre. Och den här bilden ska då illustrera att, en dyster bild ska det ju illustrera, att alkoholen, det ska inte se ut som de har roligt när de sitter där och dricker alkohol. Och här kan man också komma in på hur det kan se ut i hemmet. Kanske eleven har föräldrar eller andra vuxna i sin närhet som dricker. Så bilden kan bli en bra ingång till ett känsligt ämne att prata om. Och prata gärna om, och även, vi kan backa lite till där. Prata gärna om att risken att bli beroende av alkohol och droger är mycket större för unga. Och det handlar ju om att deras hjärnor inte är färdigutvecklade och är extra känsliga. Och att man kan hamna i dåliga situationer när man dricker alkohol. Att det är större risk för olyckor och våld. Bråk med kompis eller att man testar andra droger. Grupptrycket är stort kring alkohol, så stärk dem i att våga säga nej. Och prata gärna om det här, att vad händer om någon blir kraftigt berusad. Att de ska kontakta en vuxen eller ta hjälp eller i värsta fall ringa SOS-alarm. Ja, då kan vi ta nästa bild. Och den bilden handlar ju om rökning och snusning och finns ju också endast då för de äldre. Men kan ju, om man tycker, användas redan på mellanstadiet. Bilden ska illustrera cigaretter, vitt och snus och tobaksnus, vaping och vattenpipa. Och en trend som har ökat senaste tiden är det vita snuset. Marknadsförs som tobaksfritt men innehåller oftast nikotin som är starkt beroendeframkallande. Det kan till och med innehålla mer nikotin än det bruna snuset. Så lyft det gärna med eleverna. Och ungdomarna är ju särskilt sårbara för nikotinets effekter. Och det handlar ju också om att hjärnan inte är färdigutvecklad. Och de riskerar också i högre utsträckning att bli beroende. Även vaping är något som har ökat hos unga senaste tiden. Och att vejpa är ju inte heller ofarligt utan medför ju skador och innehåller oftast nikotin som är då starkt beroendeframkallande. På de här vejpingvätskorna då, e-vätskorna, så saknas det oftast en innehållsförteckning. Så prata gärna om det, att det är inte alltid de känner till det, att de vet vad det innehåller för någonting det de köper och vejpar. Och överlag, liksom man pratar rökning, snusning, prata gärna om fördelarna med att inte röka, vejpa, snusa, hellre än att fokusera på nackdelarna. Vinster som hälsa, utseende, pengar, att slippa lukta illa och miljöaspekter är bra att prata kring.
kan vi ta nästa bild där. Ja, och då kommer vi istället in på fysisk aktivitet och rörelse. Och då har vi en bild i samtalsstödet om vad som händer i kroppen när man rör på sig. Och den är gjord lite som en röntgenbild. Att man ska kunna se in i kroppen för att se att det är många olika delar av kroppen som påverkas positivt av att röra sig. Både den fysiska och psykiska hälsan blir ju bättre, det vet ju ni allihopa, så det är inga konstigheter i det. Men det är hjärta, cirkulation, skelett och så vidare. Och för de äldre eleverna då så är bilden likadan egentligen. Det som skiljer är att det ser mer ut som en tjej på den ena och en kille på den andra. Tanken var att det skulle se ut som lite skillnad i ålder också. Det kanske inte är jättetydligt, och det gör ju återigen att ni kan välja vilken bild ni vill. Känns det bättre att ha en kille när ni pratar med killar, så kan man ju göra det. Eller bara välja en av dem, hur som helst. Det är också en bild om motion som är lite plottrigare. Här är mycket detaljer, mycket saker som händer i den här bilden. Olika människor i olika åldrar som rör på sig på många olika sätt. Och det kan ju uppmuntra till att prata om vad de tycker om att göra när de rör sig. Vad de brukar göra. Vad man gör på rasterna. Överhuvudtaget all rörelse på olika sätt. Och på textsidan till den här bilden så kan ni också läsa om då hur mycket man rekommenderar idag att barn och unga ska röra på sig. Och lite andra uppgifter som stöd. Och här är bilden för de äldre. Och man vill ju att alla någon gång i veckan ska bli andfådda, så det kan man ju också ställa frågor om. Brukar du röra på dig på ett sådant sätt att du får lite högre puls, blir andfådd? Det är några saker på bilderna som är utbytta här. De ser också lite äldre ut, de gör lite andra saker. Men återigen, valfrihet, vilken bild ni vill använda. Och försök att hitta olika positiva inspel till att motivera till att röra sig, och att de ska våga hitta rörelseglädje, våga hitta nya saker, känna att de har kroppar som fungerar och som blir starka. Då kommer vi till bilden skärmtid. Barn och unga överlag tillbringar alldeles för mycket tid stillasittande framför skärmar och mobiler, och det börjar ju ofta i tidig ålder. Och det kan ju förstås vara positivt med skärmtid, men det tar ju också tid från andra viktiga aktiviteter. Så som att vara ute, fysisk aktivitet, sömn, umgänge med kompisar. Och det finns ju också ett samband mellan ökad skärmtid, psykisk ohälsa och övervikt, fetma. Bilden illustrerar användningen av skärm då. Och det man vill visa på här utanför i fönstret då, så är det ju barn och unga som rör på sig håller på med någon form av fysisk aktivitet. Så prata gärna om att man behöver ta pauser från skärmen och vad man kan göra då för att röra på sig. Och rekommendationen är ju sammanlagt minst en timmes fysisk aktivitet varje dag. Och just att man behöver regelbundna rörelsepauser under hela dagen. Och att det är bra att lägga ifrån sig mobilen, till exempel när man behöver koncentrera sig. Gärna lägga den i ett annat rum när man kanske läser läxor eller liknande. När man jobbar med skolarbete. Och sen finns det en bild även för de äldre här. Där, ja, liknande då, fast det är ungdomar som hänger i soffan istället. Då kommer vi till sömnbilden, och den finns ju endast för de äldre. Men som vi har sagt flera gånger innan, så kan man ju använda den till de yngre också. Det här är två bilder, och den första bilden, den illustrerar att det kan vara svårt att sova när man använder mobilen, datorn är igång, lampan är tänd och när det är ljust i rummet.
Och den andra bilden visar ju då skillnaderna för att kunna somna då, att det är mörkt i rummet och att mobil, dator är avstängda och undanlagda. Och kanske hon också har läst en bok för att kunna slappna av och somna. Rekommendationen är ju att lägga undan mobil och andra skärmar minst en timme innan man lägger sig för att kunna somna lättare och sova bättre. Så fråga gärna när de brukar lägga sig. Hur det ser ut på skoldagar, hur ser det ut på helger. Och prata gärna om hur många timmar ungefär de sover och hur många timmar de behöver. Och man säger ju att sömnbehovet är ju individuellt och varierar. Men man för ja, ungdomar i skolåldern, de behöver ju oftast 8-10 timmar sömn för att kunna få den återhämtningen och för att hjärnan ska få den vilan. Mm. Då kommer vi till bilden dygnet. Till den här bilden kan man fråga, hur ser ditt dygn ut? Berätta. Och vi vill visa på att man behöver balans för hur dygnets timmar används. Att sömnen behöver utgöra 8-10 timmar och fysisk aktivitet minst en timme. Och den fritiden som finns kvar efter skoltid behövs för aktiviteter, att vara ute, träffa kompisar, chilltid. Och delar av denna tid gärna utan skärmar då för att få stimulans för att hjärnan ska må bra. På högstadiet, gymnasiet, den bilden för de äldre, så ser bilden lite annorlunda ut. Här har vi istället valt att lägga de olika aktiviteterna i små bubblor eller i små moln. Och där finns det ett tomt moln också. Och då kan man prata lite om det, att det är viktigt att man har oplanerad tid också. Så fråga gärna eleven om de har ett tomt moln med oplanerad tid. Om inte varje dag så kanske några gånger i veckan i alla fall. Och det som är viktigt att tänka på när man pratar om levnadsvanor, det är ju att uppmuntra de goda vanorna som eleven redan har. Det var ju den sista bilden här i de här presentationerna. Och jag tänkte att jag skulle dra lite då om vad det finns för fördelar med att använda samtalsstödet. När man använder samtalsstödet vid till exempel ett hälsosamtal, så kan det vara lättare att få till en lite mer avslappnad stämning. För då kan ju eleven fokusera och titta på bilden istället för att titta på mig som skolsköterska. Det kanske, att de kan känna sig lite mer bekväma i situationen. Det blir också en väldigt bra ingång att använda bilderna i samtalsstödet i hälsosamtalet. Bilderna gör ju också att eleven kommer ihåg det de har sett lättare. Men kanske ni undrar och funderar på hur man ska få till det här med både hälsoenkät och samtalsstöd. Jag brukar ju säga att man kan se hälsoenkäten mer som en uppgiftsinsamlare, då en bakgrund som man kan läsa igenom innan eleven kommer på hälsosamtalet. Så kan man ha den och utgå ifrån den lite när man sedan använder sig av samtalsstödet vid hälsosamtalet. Ja. Mm. Och då undrar säkert många hur man hittar till det här materialet. Det finns på Svensk sjuksköterskeföreningens hemsida, men ni hittar det också då på Riksföreningen för skolsköterskors hemsida, www.skoterskor.se. Därifrån kan man ladda ner alltihopa och det gör man helt fritt och ni får använda det fritt så som ni vill och önskar. Så att vi har egentligen inga regler eller riktlinjer för det här, hur vi styr det. Och man scrollar ner en bit på startsidan där, om man går till skolskoterskor.se, så hittar man den, som ni ser, inringad med rött här. Och ni ser också kontaktuppgifter till mig och Åsa här, om ni har ytterligare frågor. Vill du tillägga något? Så jättemycket, säger jag, Susanne och Åsa. Vi har ju faktiskt presenterat det här ett par gånger förut och då hade vi också publik med. Nu kommer ju publiken i efterhand och då kom det en hel del frågor.
Och jag tror att Susanne och Åsa, ni har försökt att besvara de frågor som kom. Men jag tänker att det är några saker som vi kanske skulle förstärka ändå. Och det här med hur man kan använda materialet, det sa ju du precis nu att ni har fritt att göra det. Men självklart att man talar om vad materialet kommer ifrån. Det är ju viktigt. Och att man använder det material som man själv känner sig bekväm med. Jag tyckte ni så förtjänstfullt försökte beskriva att ni kan ha den här samtalsstödet eller den utifrån hur man själv är. Och det tycker jag är viktigt att man samlar ihop det som man vill själv. Och jag vet att en fråga vi fick förut det var om det fanns PowerPoint som man kunde använda. Och det gör det ju till det här materialet. Det finns ju också på hemsidan som man kan plocka utifrån om man vill göra en sån här presentation i något sammanhang. Så finns det ju möjlighet till det. Är det någon mer sån här fråga som vi fick som vi kan förstärka lite grann med nu? Dokumentationen har ju du pratat om, Susanne, eller hur? Eller? Ja, men jag tänker lite kring det också. Åsa var ju inne på det här att göra enkäten först, läs på den innan. Låt eleven styra samtalet om möjligt. Vissa blir ju väldigt tysta och tycker inte de har så mycket att säga. Och du kan ju ha sett vissa saker i enkäten som du känner som skolsköterska att det här är ju verkligen en hälsorisk eller här har vi en vana som absolut inte är bra. Någonting som man måste utforska lite mer och inte bara kan släppa. Men annars så är det ju jättehärligt om eleven själv väljer vad den vill prata om. Och där är ju alla de här bilderna och materialet ett hjälp för att hitta vägar in. Och det viktigaste är ju att det ska bli bra kvalitet på samtalet för eleven. Jag tror ju att vi har kommit bort från det här som känns som lite dåtid när det viktigaste var att få göra en bock i kanten på klasslistan att man hade haft sina hälsosamtal. Vi vill ju göra skillnad för eleverna, det är ju det vi vill åstadkomma och att det här ska kunna hjälpa dem i det. Och sen även det du berörde om är att vi har sagt flera gånger att ni får använda det som ni vill och det kan ju vara att man skriver ut och skickar hem informationsblad. Åsa sa det, man kan ha det på väggen i väntrummet men det är också ett material man kan använda i när man är på föräldramöten och en lång rad olika saker eller plocka delar från det och använda egna informationsmaterial som man skickar hem så att det finns ju en uppsjö av sätt att använda det och då får man göra det som man vill så länge man inte förvanskar någonting med Riksföreningens namn på. Nej, självklart är det så. Jag kan bara flika in där att prova er fram och använd materialet. Man kan testa, man kanske inte kör hela hälsosamtalet. Man kan använda vissa bilder, man kanske använder det på drop-in, öppen mottagning. Så tror jag att ni kommer få stor användning för det. För det tycker jag att jag har i mitt arbete. Och du jobbar ju på gymnasiet också, Åsa, för det har ju också varit en fråga om tycker man inte att det här materialet är barnsligt eller riktar sig mot för unga eller sådär? Jag tycker ju inte det. Jag har inte fått några kommentarer av eleverna om det. Utan tvärtom, jag tycker just den här, att det blir den här mer avslappnade stämningen. Att det är lite skönt för dem att de kan fästa blicken på bilden. Och att för de som är lite tysta och kanske inte jätte öppna och vill prata så blir det lite lättare att komma in på de här olika delarna när man pratar utifrån bilden. Så jag tycker det funkar bra på gymnasiet också. Tack Susanne och Åsa. Jag får be om ursäkt på att det blev lite störigt i ljudet mitt på. Det var en teknisk strul som vi hade där. Så jag hoppas att det inte stör det för mycket. Tack så mycket och hoppas att ni har fått ut mycket av den här fina presentationen. Nu är det bara att gå hem och prova. Tack. Tack ska ni ha. Tack.